Vehisco? Vehisco? Vi ska se vilka utav mina vänner som streamar på Twitch klarar av att säga hej till mitt meddelande snabbast. Så jag har en content-idé där jag dyker upp i chatten och så skriver jag hej, smiley, och startar timern. När de svarar på mitt meddelande så stoppar jag timern. Så de deltar alltså i en tävling som de själva inte vet om att de är med i. Så därmed kommer vi behöva göra det här i portioner så va. Och så kommer vi att spara de här olika portionerna tills vi har alla, liksom, vi har Mattimum, vi har Polski, vi har Figgen och så här. Så ser vi vem som är snabbast helt enkelt. Så den här timern ska vi ha under mig här typ. Fri vegetarisk buljong, chili och kryddor. Nu går timern. Oh. Nej för fan, soppa Viktor. Okej, soppa till den. Kom igen Polski. Hej gluten! Åh! Vi gets, mein brut. Snyggt! 8.41 för Polski. 8.41. Snyggt Polski. All right, då är den sparad. Så, då kan vi ta på reset-knappen där. Så, hej då Polski. Bra jobbat. Bra jobbat Polski. I was thinking like, if Musty can get one, all right. I can't I get one? Vi testar tapes. Vi kör nu. Yeah. Kom igen tapes. True. Yeah, bra timing, han blev demmad precis. Glut sa han! Flacking. Hörde ni det? Oh, damn! Everything. Vi sa han glut, eller hörde jag fel? Luten is in chat. Ja, he's då. One of the guys that I play with in the team. Bra tapes! So now we have to impress him. You did impress me tapes. Han tar ledning med det där. Oh my god tapes, legend. Vi testar Kanto. All right Kanto, it's up to you right now buddy. Go! Let's go. Let's go, Kanto. Ja. Kanto! What the fuck? Tjena, Glota. Hej, hej. Jag vet inte varför jag applåderar. Kanto, 21 sekunder! Aj, Kanto. Nästan bra. Softis. Jag tror inte att jag har aldrig snackat med Softis, va? Så jag följer inte ens honom. Han är live. Softis, kompis. Gissningsvis innan du var född. Följer exklusiv chatt. Jaha. Jo, det var det nog fan. Minuspoäng. Det är tidstillägg. Partner. Nu kör vi. Har ju Prime-konto. Kom igen, Softis. Det är inte mycket. Kom igen, Softis. Hallå, Gloten. Åh! Den där var bra! Mannen! Softis är kvick. 5. 86 fick han. Vilket bara är 0,3 ifrån tapes. Medioker har jag spelat Among Us med en gång. Jag några quests här lite grann. Så vi testar Medioker. Ska vi se vad han levererar. Let's go. Jag vill ha en AR. Kom igen, Medioker. Kan du spela duos? Vi kommer att köra customs efter det här. Och då kör vi fill. Ajajaj, Medioker. Sista plats just nu alltså. Skynda dig. I hear people. Det börjar bli pinsamt det här. Det är mitt uppe i något så är det lite taskigt kanske, men skjut han och säg hej. Oj, löst det. Medioker. Nu får du skynda dig. Lägga till det där som är egentligen för hörselskadade som man ser. Ja, men tjenare gloten. Där var den. En minut och 11 sekunder. Jag fick Obi-Wan Kenobi. Aj. Vi kan kolla, jag såg någon i chatten skrev Olli. Jag har ju raidat Olli. Hörde va? Vi testar Olli. Han spelar Minecraft. Vi kör om 3, 2, 1. Nu. Kom igen, Olli. How many times have I died today, chat? Two times, right? Oh, wait, I already have one. Yeah, that was an intense chase. Like, holy crap. That was really intense. Gluten, how are you doing today? Nice, Olli. That's an okay score. Olli med 13, 17. Hej, Gluten. Har gjort samma som det du gör, vill du veta? Min T är 0244. Kanto vill ha en retry. Okej, Kanto är ju redan snabb alltså. Ja, 21 sekunder. Vi testar Kanto igen då. Ska vi se om man gör bättre ifrån sig. Let's go Kanto. Hej. Jag följer inte stackaren. Vad taskigt av mig. Nu får den. Nej, jag skulle följt efteråt. Nu kommer jag säkert tacka mig och vara beredd. Heja. Lind. There's a big sea of dandelions. Jag har börjat.
Vi är igång. Kom igen, Lind. Det är inte bra för dig. Hallå där, Gloten. Välkommen. Där kom den. 1996. Har vi några fler som är live just nu, chatten, som ni skulle vilja testa? Ben. Kom igen, Hult. What? Vi måste inga med bomben. Nice. Geet. Kom igen. Jag är bakom dig. Har någon hämtat bomben? Kom igen. Var tyst där. Uppe. Kom igen nu, Hult. Vad gör du? Jaså. Ja, vilket kul first experience. Hej, Globe, vad vill du? Jag fattar ingenting. Hallå? Hallå? Vad vill du? Hallå? Sluta skratta! 64 timmar. Ja, han. Jag köpte AK andra rundan. Oj, vad det smäller här. All right, Sellis. Nu har du dött här. Så det här är ju drömläget för dig. Bam! Here we go. Kom igen, Sellis. Kuk. Oj. Kom igen, Sellis. Det ser jättegott ut, men nu får du kolla på mitt meddelande faktiskt. Du håller på att ta sista platsen just nu, Sellis. Vet du det? Nu ligger du sist. Sämre än Medioker som var i en fight när jag skickade till honom. Sellis, det är snart 2 minuter nu. Hallå, Gloten! Du ligger sist. Du kan inte läsa det så snabbt då. Det var pinsamt. Men med why be nice? Jag vill veta, jag vill ha folk som jag förmodligen vet vilka de är liksom. Haga har ändå snackat med lite grann. Trevlig prick. Åker in lite i alla fall. Då testar vi Haga. Han är vår sista för idag. Kommer, ska bara få oss. Klockan är igång. Där kom den. Det där är stabilt alltså, Haga. Hol. Jag vet inte ens vad det är för någonting, Hannes. Nej. Vi sa en gloten. Det fan vad tråkigt. Marka. Bra, Haga. Hej, Smile. Snabbt då. Är ni med? Det är typiskt våran tur. Men jag är... Vi ser hur kvick Matte vi har skrivit. Kom igen, Matte. Nu är han långsam här. Du måste lära dig Art of Timing Messages som Extreme Read. That's not what this is about. Jag sätter på ett... Det här är inte bra. Det här är inte bra för my boy alltså. My god, jag hör inte Matte. X-ray, I can't hear you. Hello, Globen. Där kom det. How doing you? Vilken timing. Jag vill inte springa. X-ray, hade han sagt det där under din där alerten så hade jag inte hört någonting. You're trying to ruin my video, man. Batman. 1.35.73. Säga gastrorita. Sell is still worse. True. Alltså, jag tänkte på, för jag, precis innan jag gick live typ, eller inte innan jag gick live, men typ en timme innan jag gick live. Så bara, alltså, hej till Angelica, inte till spelet. Mig. Oh, den är 16.09. Vi kommer komma in lagom till att det är becksvart, and I was right. Yes. Fast så mörkt är inte. Hej då, zombie. Han lyssnade på dig, Mattius. Skojar du eller? Nej, Globen. Nej, det gör jag inte. Jag vet inte om det jag ser grynighet. Så ni hur att titta mot chatten? Jag trodde verkligen att han lyssnade på dig. Där har vi alltså nått slutet på det här skitiga experimentet. Hej, Speedrun World Championships 2022 har nått sitt slut. Och vi ska alltså kolla in vår tabell här inför nästa säsong. Nej, men skitkul. Vi kollar här. Jag har sammanställt alla resultat. Satt ut på placeringar. Kollat in i den här bilden här. Va? Så vi ska kolla från sista plats till första plats. Hur det här blev helt enkelt i den här videon. Och vi börjar med. På 13:e plats. En varm applåd. Sellis med... 1:47.63 Ingen toppen prestation från Sellis, men han bör vara stolt över sin insats ändå. Kommer alltså sist på 13:e plats. Och på 12:e plats då har vi ingen mindre än Martin Boom, allas våran, alldeles för känd för att prata med sina kompisar. Martin Boom, 1:35.73 Ingen bra på nedflyttningsplats. 12:e plats alltså, i de röda fälten. På 11:e plats har vi Medioker. Gjorde inte jättebra ifrån sig heller. 1:11.35 hundradelar för honom.
Och det är alltså våran botten 3 här i de röda fälten. De som får stanna kvar i, jag vet inte varför jag pratar som det här vore någon fotbollstabell. Men det fick bli så, för jag har lite tråkigt att fixa lite med färgerna här. Så ni får se på 10:e plats alltså, får stanna kvar i division 1 av att säga hej till sina tittare. Hult Place, 57 sekunder och 44 hundradelar. Bra jobbat, lyckades precis hålla sig under minuten. Vilket kanske kan anses som OK i vissa kretsar. 9:e plats, där kom Gastro Erita på 27 sekunder och 16 hundradelar. Alltså ungefär en halv minut snabbare än Hult. Bra presterat. Så det var stort gap där. Och här har vi ett lite mindre skutt på 6 sekunder till Kanto 76. 21 sekunder blankt. Man lyckas svara på mitt meddelande i chatten. 8:e plats, vi går till 7:e platsen. Och där har vi alltså The Lind Bloomer, Lind, på 19 sekunder, 96 hundradelar. Så vi är nu under 20 sekunder när vi ska röra oss till topp 6. Alltså den övre halvan av tabellen här. Så vi går in på de gula platserna. Kval upp, någonting, jag vet inte riktigt. Olli, TV, understreck. Eller bara Olli som vi brukar säga i våra kretsar här. 13 sekunder. Och 1700 delar, alltså nu under 15 sekunder sträcket. Mycket bra Olli, stort grattis till din 6:e plats. Och 5:e platsen, ingen mindre än Polski. Och nu är vi alltså under 10 sekunder, 8 sekunder, 41 sekunder för Polski. Mycket bra jobbat, fantastiskt. Fantastisk prestation från Polski. Topp 4, Aga. Mitt i en PUBG-match med massa kills och shota fräs. Aga löser 7 sekunder, 35 hundradelar. Ska vara stolt över sin prestation. Det är alltså dags för topp 3. Vilka var de 3 snabbaste här? Jo, 3:e platsen. Softis kom in med 5 sekunder, 86 sekunder. Och det ska minnas också att Softis, vi har inte pratat, vi kanske har stött på varandra vid något event någon gång. Men jag följde ju honom precis när jag gjorde det här. Vi har liksom inte snackat, aldrig spelat ihop. Då är 5 sekunder, 86 hundradelar, riktigt bra tid för någon helt random tomte i chatten som jag inte riktigt vet om man vet vem jag är, så att säga. Så det är bra, Softis. 2:a platsen. Väldigt, väldigt tight här. Endast 3/10 skiljer de här två åt. Det är Tabes på 2:a platsen. De löser det här med en tid på 5:56 alltså. Och då har vi 1:a platsen. Vem kan det vara? Ni har ju sett videon. Och kanske stängt av. Men då är han inte här, så spelar ingen roll. 1:a plats. Kanto 76 igen. Han fick ju till försök där och var riktigt på hugget på 3:64. Men vi har pratat med domarna som anser att första försöket är det som gäller. Så Kanto är alltså inte på 1:a plats, utan vi gör så här. Vi drar ner. Det blir Tabes med vinsten. 5:56. Stor applåd. Varm applåd till Tabes. Applådera i kommentarerna. Prenumerera. Gilla videon. Det finns länkar till alla de här streamers som jag har inkluderat, alla 13, alla 12. Finns länkar här under, kolla in allihopa, underbara människor. Då ses vi på min stream. Gå gärna dit, twitch.tv/gloten. Annars så ses vi i nästa video om 3 månader. Puss och kram.